Ja, covidiotin har kulminerat och befinner sig nu i allt starkare utförslöper, eller brantare kanske vi ska säga. Och vad händer då? Jo, då rullar det allt snabbare dit som det lutar med viss naturlighet. Och det är lite dramatiskt, precis som det ska vara så här på fredagarna. Och nu är det fredagen den 12 mars. Det är 2021. Och det är på årsdagen sedan USA började med lockdowns. Fantastiskt. Det är dags för fredagsmys. Käraste vän, stort tack. Stort, stort, stort tack. Det är fantastiskt. Helt enkelt. Det går undan som bara den. Och för de som inte har riktigt klart för sig det här med algoritmspelet då, så har det naturligtvis använts under rätt lång tid. Och Donald Trump och hans planeringsstab, eller strategiska planeringsstab, har haft klart för sig det. Att det här är faktorer man måste ha med i beräkningarna. Och det har ni förstått. Och allt fler människor kommer till att förstå det här nu. Som vanligt, tack för att ni följer kanalen och hjälper till och stöttar så mycket det går. Se till att nya människor följer och så vidare delar. Tack för gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er. Och som vanligt, tack för att ni följer Telegramtjänsten också. Ja, det är otur det här när covidiotin utvecklas som den gör för den djupa statens vidkommande. Det är också otur för techjättarna när den utrikespolitiska utvecklingen leder till inrikespolitisk utveckling som inte gynnar techjättarna och därmed inte den djupa stat som kontrollerar techjättarna. Och Pentagon tänkte ju, så när vi avslutar med det senast här, att Pentagon har ju idéer om att det var ju förargligt det här med Amazon och AWS och Amazon Web Services. Och ja, alla vet ju hur det förhåller sig med Amazon och Jeff Bezos med sitt Washington Post och bland annat. Och hur förhållandet ser ut till Investor i de sammanhangen. Och ja, då blev det ju kamp då med Microsoft. Och ja, de har ju samma husse så att säga, så det var väl en skimär kan man väl uttrycka det som lite snällt. Och då blev ju Pentagon så trötta på det här så nu funderar de på att lägga ner hela skiten. Aj, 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 aj. Samtidigt köper svenska försvaret serverhallar här i Sverige. De kanske behöver serverhallar helt plötsligt. Vem vet? Vem vet? Det kan ju vara så, faktiskt. Och ja, det här med att lägga samhällskritiska infrastrukturfunktioner i händerna på enskilda vinstmaximeringsintressen. Nu får fan den svenska befolkningen kamma till sig. Det är bara så. Och när till och med Amazing Polly då, som är en sån här rätt populär amerikansk dama som sitter och lyckas glömma allt vad som är kopplat till Investor och Ericsson och så här i åratal, trots att vi har påmint henne rätt ihärdigt om hur det här ser ut, nu plötsligt kommer på att allting kopplas samman dit. Nää! Jaha. Ja, då kan man säga att nu har det skett en spelväxling. Den skedde väl igår då kanske. Något sånt där. Men give or take. Några timmar i alla fall hit och dit. Mellan onsdag, det var nog inte riktigt lika uppenbart på onsdag i alla fall. Men senaste dygnet har det skett det. Och nu är spelplanen lite annorlunda. Och nu rullar det ännu lite snabbare dit som det ska luta. Och
Och det visar sig också sen här nu, senare i det här klippet, eller det här myset idag, att det är så att det lär inte bli några militära rättegångar, tack och lov, som vi har sagt att det är helst bra om man slipper det. Och det verkar som att den strategiska planläggningen ligger på det planet att man ska så att säga använda det vanliga rättssystemet för att tillhandahålla det här. Men som vanligt är ju de här, alltså problemet med djupet på planering, det är att man aldrig vet riktigt hur många korrumperade finns det i det här egentligen. Det är ju det som är liksom den okända faktorn lite grann. Va? Och därför går det inte hela tiden som man har tänkt sig. Men nu verkar det i alla fall som det har börjat rikta upp sig ordentligt. Här hemma riktar det också upp sig ordentligt. När det svenska rättssystemet åtalar en 56-årig man för flera våldtäkter mot asylsökande i RFSLs lokaler. RFSL är det här gamla vanliga som jag tjatat om. Det har startat på 30-talet här, och på 30-talet startade också det fina Planned Parenthood. Alltså organhandelsorganisationen. Men för att få det här internationellt spridd då, så startade RFSL Planned Parenthood International. Man kan väl säga att det var inte Margaret Sanger som gjorde det. Nej, det var inte det. Så det var som det var där också. Vi har i alla fall ganska lätt nu. Vi pratar bara om 3, 4, 5, 8 olika saker så här. Det var det. Det behövs inte så mycket mer. Så det här blir bara snävare och snävare på så sätt. Men det är ju faktiskt rätt uppenbart och ni ser det ganska tydligt. Svenska Europeiska bankmyndigheten har kopplat ner sina e-postservrar och en hackare hade tagit sig in i det där då. Och ja, det hade man gjort med genom den här Microsoft Exchange, alltså e-mailfunktionen. Va? Och ja, det kan man väl säga att det var nog inte så att de kom in just då, utan nu skaffar man en anledning till att saker kom ut. Man var redan inne såklart. Nu skaffar man sig det rättsliga underlag som krävdes. Såklart. Och ja, det är ju en oflyttstillväxtökning som är rätt så stor. Det här är ju helt enorma grejer egentligen då. Och ja, här hemma håller vi ju både på högt och lågt då. Vi får ju hålla på dels med de här övergriparna som sprider ut sig via jordklotet av naturliga skäl. Och sen har vi då de här vanliga covid-19-historierna där så att säga vi har en rätt pinsam situation. När sjukhuspersonalen vaccineras och insjuknar på dagen och så vidare. Men ja, det är som sagt, det här krävs för att människor ska förstå att de har blivit bedragna och att medierna ljuger för dem. Det repet får, så att säga, medierna samla ihop till själva som de ska hänga sig i. Och ja, det är inte så mycket att be för. Det gäller på många, många sjukhus och vårdinrättningar att det är så här. Och vi får väl hoppas att det inte är allt för allvarligt. Även om många tycker att det är ju faktiskt bara ett IQ-test. Alltså. Man måste fan förtjäna. Också. Så är det också. Men så hoppas inte vi att det är. Vi hoppas att det är. Ja, det går vägen och väl för alla. I Tyskland så gasar man naturligtvis då ordentligt. Man jagar coronasyndare hysteriskt och folket börjar vakna där. De är ju så att säga vana vid viss formatering. Tysk fyrkantighet är ju inte liksom någonting som är totalt obekant för alla. Faktiskt. Det är nästan så att det är lite bekant. EU utesluter naturligtvis inte att stämma AstraZeneca helt följdriktigt. Det är så här. Marcus Oskarsson gråter ut idag. Om det här att inte leveranserna håller och blir försenade och så vidare. Ja, som sagt, vi lämnar väl, vi säger varken bu eller bä om huruvida han är helt hjärndrakan eller om han så att säga spelar teater. Men vi tror nog att det är det senare ändå. Faktiskt. Och han tycker det här är jätteroligt naturligtvis att han sitter där han sitter och är tvungen att göra det han gör nu. Tycker han är toppen.
Han får helt enkelt ta på sig lite mer kajalpenna. Det är lösningen på problemet för Marcus. Ja, det är de här, ja, vad ska man säga, adoptionscentrum och de här adoptionsfrågorna. Det eskalerar också och helt otroligt fantastiskt så är det inte bara i covidiotin och telekominfrastruktursammanhang eller i ja, kraftförsörjningssammanhang eller så här. Utan det verkar vara så att det finns egentligen inga sammanhang där det inte finns en viss regi, en viss design, ett visst kännetecken. Ja, ett visst operativt syfte bakom. Och ja, då är det ju som det är helt enkelt. Nu gäller det att Sven Duva börjar använda huvudet till annat än att ha mössan på helt enkelt. Lena Hallengren, hon öppnar ju för att köpa vaccin på annat håll då än EU i det här. Det är klart att om EU hotar att stämma så ja, det kan man ju nästan se som någon form av lättfientlighet. Då kan man ju kanske vända på det och säga så här också. Men det är kanske tänkt att de ska reagera så för att Sverige sin tur ska ha logisk grund för en reaktion där man säger, då skiter vi i EU om det ska vara på det där viset. Och om då de tänker stämma AstraZeneca som är då, och det kan man väl säga så här att det är rätt uppenbart nu att det, så att säga, vem det är som bestämmer här. För alltså Folkhälsomyndigheten, de är ju rätt fasta i att AstraZeneca är jättebra. Och så måste det ju vara. Det måste finnas två parter i det här spelet hela tiden. Det är good cup och bad cup, eller hur man nu väljer att lägga det här spelet. Och så är det ju så. Den ena, eller man skickar in två stycken infiltratörer så då blir de osams och sen fattar gruppen i sig då, som man infiltrerar och fattar de tycker för den ena eller andra som har splittrat gruppen då. Så det är liksom samma härskare genom söndring metodik som går igen hela tiden. Och det är inte så märkligt. Lena Hallengren börjar se rolig ut på bildvalen. Och det kan man väl säga så här också, ett tecken i tiden nu. Att nu håller det fan på att spåra ur ordentligt. Det är, ja, för den djupa staten alltså. Det är liksom ingen som får förtroende för, så att säga, man lägger inte upp bilder eller man bildsätter inte på det sättet. Om man inte har en tanke bakom det. Man hade ju fler bilder än den där bilden. Det är ju så. Och ja, det är väl självkostnadspris på Sputnik-vaccinet så vitt det går att förstå. Och då kan väl folk välja att betala det där om de vill ha det eller inte. Och det var inte särskilt dyrt så det spelar väl ingen roll, några tior. På så vis. Och ja, när det gäller de här Sverige och muter så är det ju liksom inte, ja. Ja, vad finns det att säga liksom? Vad finns det att säga? Ja, i SVT säger man då att en reporter om granskningen går knappt att räkna hur många transaktioner som har skett då i Indien angående de här lastbilarna och Scania. Och där har ju faktiskt Investor haft sina tassar sedan 1800-talet. Ja, så det lär ju liksom inte vara den enda mutan eller muthärvan som finns där. Det finns ju liksom Bofors-affärer och det finns införande av kommunismen med den här Palmedutt och, ja, och kopplingarna med Gandhi och Sydafrika och där finns det visst också Investor och så vidare och så vidare. Det är bara samma sak gång på gång. Scanias vd Henrik Henriksson slutar och det kommer en efterträdare passande nog. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Och den här Henrik Henriksson, han ska väl hålla på med stålverk, miljövänliga stålverk, eller han ska vara projektledare där, så vitt jag förstått det där. Det verkar ju fint. Det är lovande helt enkelt. Mycket lovande. Men nu har de ju fått covid där på det bygget, så whatever liksom. Ja, Institutet mot muter i MM, ja. Fantastiskt. Man
skulle kunna säga så här, att när Scania är stödjande medlem till IMM och de har mutat hejvilt i Indien, och då kan de inte polisanmäla i brist på bevis. Det är allt som vanligt. Man skulle utifrån det kunna tänka sig en annan liten vinkel på det. Kan det vara så här? Att det här IMM faktiskt skapades med ett syfte. Kan det vara så att det har varit en rådgivande instans för de som håller på med den här typen av mutverksamhet på global skala? Och att man till exempel, som det här upplägget med Karimova och hennes polare där som stod för mottagande av pengarna också. På det bolag som tog emot pengarna. Kan det vara så att den lilla idén är så att säga saluförd av IMM? De har ju sån här etisk kommitté också. En särskild extra fin liten samling. Ja, hur kan det vara? Det undrar vän av ordning. Och man kan ju säga så här, om nu till och med en sån, får man säga rätt så givet korrumperad organisation som Transparency International, när de säger då att Sverige har världens mest korrumperade industrialister, då får man nog tänka efter lite här, va? Hur många industrialister känner en var? Jag? Du? Vem? Jag känner någon kanske, men de flesta känner nog ingen. Faktiskt. Ja, det är vad det är helt enkelt. Det går inte att säga någonting om i den saken längre. Det ser hela världen. Vi är en inkarnerad moralisk mutation, kort sagt. Det är ju inte någonting annat. Frankrike börjar rensa bort Huawei och ska bara ha Ericsson då. Och ja, vad ska man säga? Måtte det inte hända något med Ericsson och Nokia då, då? Det verkar ju förärligt att om något land kommer på att det här är faktiskt en nationell angelägenhet och det här är viktigt för landets, eller samhället i landet, att ha kontroll på de här vitala infrastrukturella funktionerna. Någon kan ju tänkas komma på det. Några som kan tänkas ha kommit på det är det här gänget i Myanmar, militärerna. De kanske har kommit på det. Kanske det var så att man tog helt enkelt kontroll över telekominfrastrukturen. Naturligtvis så blev det ju strömförsörjningsproblem på minuten efter. Det tog nog inte många sekunder, gissar jag. Då försvann ju strömmen där direkt. Men ja. Så kan det gå ibland. Och det har ju varit några strömavbrott, tror jag. Har det varit. Kanske det är fler som har kommit på samma briljanta, eller så att säga allmänt briljanta modus operandi. Så kan det vara. Det ska vi inte utesluta. Nej. Och Facebook tycker att nej, det med fiberkabel till Hongkong, så är en Ericsson-stad alltså. Det kan vi nog skita i helt enkelt. Ja. Det verkar ju inte så bra för djupa staten i alla fall. Men så har vi återigen det där att den djupa staten har vetat om det här, att det kommer nu. Men de kan inte göra så mycket åt det. De sitter där de sitter nu. Och inget annat. Det är som schack, kan vi säga. Det finns ju bara ett givet antal möjliga drag efter varje drag. Det är inte oändligt på det viset. Givet syftet är att vinna då. Och det i sin tur visar sig på slutet att först blir det schack och sen blir det matt då. Då är ju så att säga all handlingsfrihet borta.
Och det är det här handlar om. Att se till att de inte har någon handlingsfrihet kvar. Och då kan vi koppla tillbaka till USA, så kan vi tänka oss så här. Låt ända nu att, för antagande, hypotetiskt då, så visste Donald Trump och den här strategiska planeringsstaben om det här. Det här som jag säger nu. Och kunde faktiskt på så vis räkna ut framåt vilka drag som måste komma. Problemet blir ju alltså i de här systemen när det är korruption. Man vet inte exakt var korruptionen sitter, alltså vilken exakt position för beslut och så här. Så därför kan det bli lite förskjutningar eller hit och dit, men, eller i tid då. Men de har ju vetat om det här och de har ju naturligtvis räknat på det här framåt. Och då kan det ju vara så här också. Det kanske är en jättestor mängd med saker man vill ha gjorda. Som man kanske inte själv vill klä skott för opinionsbildningsmässigt. Eureka. Joe Biden. Helt enkelt. Inte ens hundbilderna hänger ihop på något annat sätt. Donald Trump visade upp som en hund som fångade Osama bin Laden, som i och för sig var ju vad det var där. Men Joe Biden, de hundarna, de bet rättsvårdande personal där istället. Jaha. Det kan man säga är ganska signifikativt i det här. Det är Kina som är frågan, som jag sagt, i det stora eller jättelånga perspektivet. Och Ryssland också naturligtvis. Men där rensar man den djupa staten. Rensar ut den ur den kinesiska statsförvaltningen nu. Och det tar sig lite olika uttryck. Och en 90-åring har blivit häktad. Det kan man tycka är rätt dramatiskt. Men det hålls på alltså. Big time. Nu. Och det syns allt mer tydligt. Vad ska vi säga? Åklagare misstänker flera i mutärvan kring Ericsson. Ja. Och i afrikanska Djibouti. Det ligger alltså vid den här. Ja, det är ju strategisk förträngning, inseglingen till Röda havet där då. Och vad ska man säga? Han poängterar då, åklagaren här, att delgivningen innebär att man är skäligen misstänkt. Och att det är inte detsamma som att bli åtalad. Nej, men precis som vi sa tidigare, vi har det fina institutet mot muter i Sverige. Och vi kan vara fullkomligt övertygade om att de har vidtalats. Och det här har man sagt, redogjort för situationen på ett sätt som, ja, man behöver liksom inte säga rakt ut vad det handlar om. Och man kan få råd ändå då. Och det är ju det där är till för. Det är ju så att säga en instans till för att, eller för att tillse att inte svenska företag åker fast. Men allt det här blir ju fel då nu när omvärlden börjar gnöla om det här och rota i det här. Då blir det helt tokigt, och det blir naturligtvis till sist så tokigt så att det här institutet mot muter kommer att hamna där de ska hamna. Precis som den svenska ekobrottsmyndigheten eller Finansinspektionen eller någon annan svensk myndighet i princip. Det är så det ser ut. Och man orkar inte ens tänka på hur det här domstolsverket ser ut inuti. Men skillnaden är alltså att andra länder har en stomme som i alla fall går att lappa ihop eller så. Och förstärka och så. Men det är länge sedan 1648 alltså. Och Westfaliska freden. Ja, man kan ju säga att det var 1632 när Gustav II Adolf dog då. Sen har det varit. Det sitter djupt alltså. Men det som är bra, det är ni helt enkelt. Ni är räddningen i det här. Det är ni som hjälper till att sprida. Det är ni som hjälper till att dela. Det är ni som berättar för era kompisar, vänner, bekanta och nära och kära. Hur ni ser på verkligheten.
Det är ni som får dem att förstå i det här. Vad det är som håller på att hända. Vad det är som måste ske för att vi ska få en förändring. Och att vi ska få den förändring som vi vill ha för att ha ett långsiktigt hållbart samhälle. Och det är väl inte så där jättesvårt. Naturligtvis är det ju inte så glatt på alla håll och kanter då. Och ja, ett av Europas största datacenter brann givetvis ner då då. Det var bara 3,6 miljoner webbsidor då som försvann. Och troligtvis går det inte att återvinna någonting av det här. Nej. Så förargligt. Det var en slump. Det var inte säkert när det kom på sig, det inte. Nej, men det är som sagt, det är ingen som tror på den där skiten längre nu. Så att det är... Här hemma har vi andra fina tecken på att det är så där. Den svenska toppjuristen Göran Lamberts är ju då anhållen, misstänks för våldtäkt. Han är inte dömd och därmed oskyldig faktiskt. Men det är ju inte så att man springer runt och, ja, vad ska man säga, anhåller, frihetsberövar folk som har suttit i högsta domstol. Man har nog hyfsat klart för sig att det kan komma surt efter om man inte har på fötterna då. Så kan vi väl säga. Så det är nog ingenting man gör fullkomligt oöverlagt. Nej, och i och med att man gör det då, ja, då har det hänt någonting inuti som inte syns utåt. Om man inte kopplar ihop vad som händer med andra saker som händer ungefär samtidigt. Alltså parallellt i sekvenserna. Och ja, det där vet ju ni nu och det behöver inte jag tjata om så mycket. Och även om det är många då som tycker att man måste ju ta det här så alla kan förstå, men om jag, då blir det ju så om alla ska förstå, då får jag ju sitta med en sak och förklara samma sak hela tiden. Det här med att sitta och förklara monetär mekanik hit och dit och ut, och, alltså nej, vi måste framåt, det är så det är. Det är bara då det hela kan utvecklas. Och ja, muta och kör, devisen på dagens bild eller omslagsbild. Och ja, vad fan finns det att säga? Vi har lite Robot 70 och lite Scania där. Och ja, det är ju vad det är. Och inte mycket att säga egentligen. Alla ser det hela tiden. Flera länder pausar Astra-vaccinet, dock inte Sverige. Och ja, man kan ju säga så här att i Aftonbladet då, ja, signalvärdet i alla fall är uppenbart, det är inte regeringen som bestämmer. Inte ens nära. Nej, det är någon annan som bestämmer. Vem fan kan det vara? Jag tror att de har ett logga som är ett litet i. Som I ungefär. Ett öga. Till exempel. Till exempel. Ja, det är många, många... Ja, gränser stängs för vaccinet. Farligt. Vaccinmålet kan spricka efter ny försening. Ja, det spricker ju helt klart. Och det vi håller på med nu, det är bara en folkbildningskampanj. Där den andra sidan på kulissen ska då spela som att de är för det här. Det är de ju kanske också i grund och botten, men det hjälper inte nu för de fattar att de förlorar. Och nu ska göra de bara som de är åtsagda av någon annan. Hur vet man det här till exempel? Ett tydligt bevis på det här är att det här myset på ungefär 7 timmar. Alltså, max alltså, men kanske om ni är riktigt flitiga så är det mellan 2 och 7 timmar kan vi säga. Har fler tittare än vad Joe Biden hade på sitt årstal av nedstängningen. Det är det där, alltså visningar och prenumerationer och det där är ju liksom, ja, det var det, helt enkelt. Det är väldigt, väldigt lite tittare för Joe Biden i så fall. Mm. Men det är ju ingen som kan säga att det är Donald Trump som manipulerar eftersom YouTube alltid har manipulerat oss till exempel. Sådär.
folkbildningskampanj. Punkt. Nu. Och ja, vad ska vi säga om det då? I Sverige. Det är ju lite sådär på tv4.se, Björn Olsen. Det är en kärlekshandling att vaccinera sig. Ja, då vet vi. Ja, det är ju liksom, det är bortom löjeväckande helt enkelt. Det är så dumt så det liknar ingenting alltså. Om man har lurat folk i den här labyrinten och tippat planet hit och dit och som har sprungit runt, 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 runt. Mm. Ja, och det hårdast drabbas och därför kan det värsta vara över i Aftonbladet. Jaha. Ja. Och som någon sa att det är så jävla genomskådat det här så till och med Stevie Wonder kunde förutse det här. Det är bara så. Och det är inte mycket att säga om. Alltså det är ju inte mycket annat. Alltså de här, det här systemet är ju ett sjukt system. Och det har sin ovillkorliga utvecklingsriktning och den har sina ovillkorliga effekter då. Och allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad och så vidare. Och beroende på att det valutafinansiella systemet består av räntebelastade skulder och det skapar tillväxtkrav och så vidare, och så blir det skuldmättnad och allt det här. Och det hamnar i stagflationsfas till slut det här. Och där har vi ju varit nu en bra stund. Och ja, och det kommer ju fram nu också då. Och det här blir ju då liksom en allt av värre eller hårdare konkurrens. Individerna sinsemellan i systemet. Och ja, det är ju liksom, det är, allting blir dåligt av det här. Men det är ju så också att eftersom det här har kunnat komma hit, så det enda sätt, och det har ju bara kunnat vara möjligt då genom att människor har haft en, så att säga, föreställningsvärld de har haft och att de, ja, egentligen har sina känslor, grunderna, värderingar som de har. Och det duger inte. Ska vi komma härifrån så måste de här, måste den förutsättningen bort, annars hamnar vi här igen. Eller kommer aldrig härifrån. Så är det ju. Och ja, det är ju, petar man i det här lite grann och ser hur det sitter ihop, så det är vad det är nu. Och det kommer att bli fantastiskt och det kommer att gå under ordnade former som det ser ut. Det kommer inte behöva bli några turbulenser, så det kommer gå, så att säga, utbildningsmässigt städat till helt enkelt. Tror man i alla fall från amerikanskt håll. Och ja, det finns ingen anledning att tro det, något annat heller, och de har naturligtvis inte räknat med att få massa knivar i ryggen härifrån då. Och vi kan se det på, så att säga, den mediala opinionsbildningens riktningsförändring som har blivit just senaste dygnen också. Det har hänt något helt enkelt. Det händer samma sak i New York Times då. Så det är, ja, det går över hela linjen. Det går globalt alltså, det här folkbildningsprojektet. Vi fyller vår roll här och det kan man väl säga att eftersom, ja, vi befinner oss på den, så att säga, nivå vi befinner oss på opinionsbildningsmässigt, om man mäter i höjd så här, så kan man ju säga så här, det är ju rätt så rensat. Man ser ju till exempel inga dagstidningar tjata om djupa staten och om Investors roll och muter och, ja, det är ju skademinimeringsgrejer då för att få folk att acceptera det som kommer. Det är ju inte mer än så. I USA och New York så har man ju den här fine Cuomo, Andrew Cuomo där, guvernören. Och han håller på med sin tafsologi. Och ja, nu tycker man då alltså i olika församlingar där, eller så att säga, förtroendeförsamlingar av, eller församlingar av förtroendevalda ska jag säga, att nej, det räcker väl nu va. Och det är som jag har sagt tidigare, att man måste ha med sig de här demokraterna som faktiskt inte är
riktigt helt jävla ruttna. Likväl som man måste få bort de republikaner som är lika jävla ruttna. Ungefär som Liz Cheney då. Hon som Hillary Clinton talar så väl om. Men Hillary Clinton har nog inte så mycket att välja på faktiskt. Ja, det är de här, ja, vad ska man säga, tre ränderna som Biden har i namnet där. Det är lite speciellt alltså. Och vi skrev så här angående de här, att man säger då att det är så att säga en symbolik för kommunismen. Men då kan man väl någonstans också säga så här. Det är inte så att där i de länder där kommunismen växte fram, att de inte hade telefoner där innan kommunismen. Vad kan det bero på? Aha. Ja, ja. Och så fanns det Red B också. Ja. Ja, ni ser själva vad som kom först och vad som kom sen. Helt enkelt. Och vad vi i förhållande till var vi befinner oss idag. Skuldökningen, så illa är det i dagens PS alltså. Och ja, de har alltså upptäckt att betalningsmedlet är räntebelastad skuld. Mm, alltså tillväxt blir skuldökning. Det var inte så snabbt. Är det verkligen troligt att de missar det? Nej, inte riktigt kanske. De har nog vetat det. Känns det som i alla fall. Och annars är det ju faktiskt bara att beklaga. Men de ska inte hålla på framgent med vad de håller på med idag i alla fall. Det är helt säkert. Och det kommer att ordna sig. Var så säkra. Telia bröt mot domstolsorder, avslöjade bredbandskunders namn. Mm-hmm. Det var ju konstigt. Ja, det gällde upphovsrätt då. Och ja, vad ska man säga? Det är fantastiskt. Helt fantastiskt. Och oväntat. Mycket oväntat. Jo, Rössre. Det är annat som händer också. Som jag pratade om. Det här med kvantumdatorerna. Och det är en massa saker med det. Men en grej som vi har pratat om också. Det är den här själva clearingfunktionen. Mellan då olika länder i handel då. Hur den ska läggas upp. Och det där är en sån här typisk grej som är bra att ha en sån här dator till alltså. Fantastiskt, för att inte tala om vilken bra koll man har på alla de här grejerna som flyter ut och in i landet. Det är inte heller helt fel på det viset. För det är, annars har ju de en tendens att säga att runda det allmänna när det gäller nyttotagandet. Rätt så rejält, till och med. Och ja, då ska de sjösätta en internordisk betalningssatsning. P27 Mobile Payments. Och det är alltså förenkla betalningarna. Det är ju sånt som vi pratade om tidigare. Och det är ju som motsvarande de här clearinghouses som fanns under andra världskriget då. Men det här är ju liksom en dator som står på ett ställe. Och den står väl i Stockholm, så vitt jag har hört. Och ja, satsningen är ett samarbete mellan flera nordiska storbanker. Bland annat Handelsbanken, Nordea och Danske Bank. Ja, det är ju 3 av 5 i REX-systemet. De 2 övriga är SE-banken och Swedbank. Vad är det som är gemensamt för dem mer då? Kan man säga att det är SEC, Security Exchange Commission eller Committee? Det kan man säga. Och det är nog inte utan betydelse i det här. De ville kanske inte vara med på det här då, eller? Nej, kanske inte. Det kanske de inte ville. Men, det visar sig. Och det sägs dessutom då att det här ska vara då i sjön, ja, vad sa man då, 21 då, tror jag det var. Och, men det är visst så att det har blivit lite hastigt i det här. Och, men det som man beskriver i de här planeringarna, den strategiska planeringen, det är också så att man får ju räkna med då en antal på, eller så att säga,
ja, i sekvenserna då, så får man räkna med ett antal motgångar också som kommer till, så som fördröjningen som det innebär, och så man måste vidta mått och steg i sidor här. Men då kan man väl säga så här också, att det kan ju vara så att det här skyndas på då, i och med att man nu har man ju tidigare flaggat mer eller mindre för att det blir militär om inget annat liksom. Och nu säger man att det blir inget militärt. Och det innebär ju att man är ju säker på, och innan man säger något sånt, då är man ju faktiskt säker på att ta hem det här den här rätta vägen, så att säga. Och det är ju det som vi har sagt hela tiden, att det är ju det som vi önskar oss och skulle vilja bli fallet, att det inte blev då, för det kommer skapa utrymme, det kommer bli utrymme för att massa snack om militärkupper och skit, och det kommer bli massa jävla gäng som stryker runt och hittar på skit. Det är bara så, det fungerar så. Så det är naturligtvis bäst om man kan hålla det här under så ordnade former som möjligt. Så är det. Och så ser det ut att bli. Och när det här då betalningssystemet kommer så här, och sen dessutom skyndas på det här viset, då kan man väl se det som i någon mening som att nu är det, som sagt, spelväxlat. Det är ju rätt så bra att känna till. Den här militärjuntan i Myanmar anklagar landets, ja, vad nu ska kalla den här för, den där Aung San Suu Kyi i alla fall. Nobelpristagare som hon är i moral då, eller så, hon fick ju litteratur. Och Suu Kyi har tagit emot $600,000 och guld i muter. Och hon gjorde väl som alla andra har gjort i de här sammanhangen, när det finns samma telekominfrastrukturoperatör. Det är väl ingenting som är något originellt i och för sig. Men ja, den här antikorruptionskommittén, den fortsätter utreda det här, och ja, de har bevis på det här i hur mycket som helst alltså. Och det här, att ta det här telefon- eller telekominfrastrukturen ifrån, eller ta befälet över den, eller kapa av den djupa staten, det är naturligtvis någonting som irriterar den djupa staten, och då, så att säga, då blir det kraftförsörjningsproblem ganska omgående. Men det verkar ju gå vägen, och de verkar väl ha haft några mörker sådär en tid. De har ju varit lite överallt på jorden, och det är ju faktiskt en sak som är helt säker i de sammanhangen, helt, det är att finns den här kraftförsörjningsinfrastrukturen tillsammans med tre bokstäver ABB, då kan man vara, i alla fall har inte vi hittat något sånt ställe, ska vi säga så här, där det inte finns ett telekombolag som står för kärnteknologin i telekominfrastrukturen. Det kan ju vara värt att notera faktiskt, i såna här tider i alla fall. Och ja, det var ju osolidariskt av militären att gå bak i ryggen på Ericsson och bara knycka systemet, och ja, hashtag strömavbrottsförklarande. Som sagt. Jaha, det är så att vår, ja, favoritadvokat, vår amerikanska favoritadvokat i alla fall, Sidney Powell, alltså säger att nej, det blir inget militär. Men samtidigt sa hon ju att hon inte kände till det med kraken alls. Så, ja. Men det är ingen målsättning i alla fall att det ska vara militärt, det är helt säkert. Samtidigt går det ju inte att förutse precis allting som alla människor på hela jorden tänker samtidigt. Det går inte. Så det går inte att göra något annat än osvuret är bäst. Men när hon ändå går ut öppet med det, så ja, då blir det så som hon har sagt helt enkelt. Det. Hon klarar att göra den bedömningen med sina strateger och sina analytiker, det är helt säkert. Mm. Och det är väl inte så där jättepjåkigt, det får man ju säga. Det kan inte bli bättre.
Däremot är ju tidsrymderna vad de är för oss. Och ja, vad ska man säga? Det, Donald Trump, han har vetat det hela tiden naturligtvis att det ska bli exakt så här. Givetvis. Varför skulle de annars skriva exekutivorder när de gjorde det? Och ja, det är som sagt, de här casen som kommer in nu då, eller det är ju liksom inte den typen av företeelser som går att diskutera bort liksom. Nu står de där med remserna efter de här poströsterna alltså. Och de har gått i destruktorn, eller destruktionsapparaten. Så de, men de går ju limma ihop ändå då. Ja. Och någon har slängt dem i en container och så vidare då. Ja, då är det som det är liksom. Och de är från 2020 års val. Alltså det, och vallagarna gör gällande att de ska spara 22 månader. Så det finns liksom inte mycket. Det blir inte bara så alltså. Det är så. Och ja, naturligtvis. Innan covid då så planerade Gates en liten censurkampanj på sociala medier. När det gällde vaccinsäkerheten. Och ja, det är väl som det är. Det är väl inte mycket. Ja, det är samma gäng som är inblandade. Det är den kinesiska djupa staten och så vidare. Och medierna och det här. Det är liksom riggat. Och det är frammat det är riggat. Så det är inte mycket att be för där heller. Här hemma, jag vill säga, i Skandinavien i alla fall. Så blir Norwegians kunder blåsta på återbetalningen. Och det måste också bli så. Folk kan inte bara liksom lita på enskilda. Alltså om man säger så här, en part ska man ju kunna lita på, samhället då. Men man får inte vara så in i helvete dum som man litar på ett enskilt vinstmaximeringsintresse. Det hör man nästan på namnet. Kan de sno någonting så snor ju de det. Det är ju bara det. Och förr eller senare så då är ju rättsliga påföljder ingen fråga. Så. Och jaha. Det är bra för folk att se och uppleva nu. De behöver det helt enkelt. Det är en annan rolig grej för alla er som har läst Det blåser på månen. Den här sagboken av Erik Linklater. Alltså, det är en pseudonym. Du består Link, alltså koppling då. Later då senare. Alltså. Den är metaforiskt skriven. Och där finns det då tunnlar på slutet som räddar Dina och Dorinda ur den här hemska diktatorns fängelsehålor. Och de gräver sig och har sig de här. Och det är då de brittiska imperiets trängtrupper då, som ingenjörstrupper där, som ja, så de grävde tunnlar om. Det har de gjort där i Sverige också, kan vi säga. Det är lite av själva principen att hålla sig i det dolda om man ska verka utan att synas. Kan man väl också säga då. Och det går ju lite smått för det här hetsandet om det måste finnas ett hot då alltså. Och nu har då FOI då skrivit en rapport som går ut på svensk television då. Ja, Ryssland bättre förberett än NATO på storskaligt krig. Ja, NATO kan ju inte föra något storskaligt krig för det första. Det går ju inte. Det finns liksom inga underhållsfunktioner. Alltså det. Nej. Det är rent kulissmakeri. Och ingenting annat. Det är däremot det som är intressant är ju då att inställningsförändringen när man helt plötsligt och svänger i det här. Nu är inte liksom USA det här superstarka som liksom ja, kommer hit och man kan väl tänka sig att det finns en hel del amerikaner här redan nu för att så att säga hålla den flyktiga svenska moralen på plats, om vi säger så då. Och det är väl bra också, men ja, det är vad det är. Och som sagt, must Miton där, eller Mitomustan, hon uteslöt inte militärt angrepp. Nej, men det angreppet ser nog inte riktigt ut som folk i allmänhet föreställde sig.
i så fall. Som sagt, det här med hundarna är ju roligt. Man kan inte tro att det är så jävla dumt. Men som sagt, Joe Bidens hundar, de äter på den här personalen där som håller på med rättsvårdande eller rättsupprätthållande verksamhet. Och ja, Trumparna hade en hund där inne också. Och ja, det var väl lite annan verksamhetsinriktning på den, kan man säga. Och det säger någonting också, helt säkert. Det är jättespeciellt med det här med vaccinet och de här människor som ligger inlagda då på de här intensivvårdsavdelningarna faktiskt. Det är speciellt. Och kosten på sjukhusen är också speciell. Man får nästan intrycket att man tänkt till där, fast inte på det sätt som man tänker sig att de ska, alltså som man vill att de ska tänka på. Nej. Faktiskt. Och hur som helst, det är så att det finns en studie nu som visar att 78% av covid-19 sjukhusvistelserna då, de är överviktiga. Se där, ja. Det är konstigt. Det har en hög procentandel som minsta gemensamma nämnare. Ja, men vi får vara glad att det inte var 100 i alla fall. För då hade det inte varit så jävla... Då hade man kunnat misstänka att det var något annat än covid. Eller? Ja, så ni hajar. Det är ju lite pinsamt det här faktiskt. Men socker är nog ingen sådär grej som man kan helt bortse ifrån det här. Ja, och sen så konstaterar man då att i Russia Today då lite sådär... De har använt sådana här PCR-tester då. Inte bara på... Ja, covid-19, utan då använder man ju samma sak, den typen av test på när man testar för HIV. Så vitt jag har förstått i alla fall. Och ja, och nu helt plötsligt finns det tillfrisknande från HIV. Och covid-testerna var ju värdelösa. Och vaccinet ger biverkningar. Vänta lite här nu bara. Det skulle redan kunna ha hänt förut. Men då skulle ju någon ha sagt något. Såklart. De har ju svurit en läkared. De skulle aldrig hemfalla åt. Och ta muter från läkemedelsindustrin. Det finns ingen läkare som skulle göra det. Någonsin. Hela världen. Faktiskt. Ja, det kan man ju undra vad som ligger i farans riktning om de har använt PCR-tester här då. Och det är ju tråkigt. Förlust på nära en halv miljard. SJ slutar köra regionaltåg i Mälardalen. Ja. För målet med verksamheten är att de måste lägga ner det här nu. Sluta köra, för det går inte med vinst alltså. Det går med förlust. Annars skulle man ju, man skulle kunna tro att målet med att hålla på och köra tåg hit och dit är att flytta på människor. För vilken eller av vilken anledning ska en sån här verksamhet existera överhuvudtaget? Och vad måste vara det primära syftet? Ja. Som sagt, då är det kommunism, som Carl Bertil Jonssons pappa sa. Jag vet inte många grejer som låter så imbecilt så när man uttrycker sig så. Faktiskt inte. Som sagt, den där jävla kommunismen. Vem var det som skapade den egentligen? Och vad var syftet? Hur blev det? Vad var den långa planen? För de som planerar för 50 år och längre. Vad var det för någonting? Men nej, det fanns inga sådana, eller? Det fanns inga sådana människor som planerade och liksom gjorde strategier. Utan allting bara händer ändå, liksom. Vi ska kolla på Mello. Ja, men lite så, faktiskt.
Det är faktiskt, man skulle kunna säga, man skulle lätt annars kunna tro att exakt därför ska denna typ av verksamhet inte bedrivas med vinstmaximeringssyfte. Det är klart den inte ska. Ju billigare transporterna är, desto mer människor kommer använda dem. Och det kommer inte bli så att folk sitter och åker fram och tillbaka för de har ingenting att göra. Och är det så att de gör det, så må det väl vara så då. Det är väl liksom, ja, whatever. Vem vet, det kanske blir trevligt att åka och bli umgänge i tågvagnarna och folk pratar med varandra och så vidare. Nu sitter alla och kollar avundsjuk på den som har en finare biljett. Ja, det är ju som det är. Men han har lyckats lite grann, det får man ju ge dem alltså. Och ja, inte bara i svenska medier utan naturligtvis då hänger ryssarna på och säger då att i Russia Today att det är rena nyset det här alltihopa. Att sitta och tjata om att det är vinnare eller någon är bättre eller sämre förberedd för det här kriget, för det ska inte bli något krig. Det finns ingen anledning. Alltså det finns inga incitament. En poäng i Sommarnattens leende av Ingmar Bergman, den är när greve Malcolm, ja, han var rätt stram mot den här advokaten Egerman. Och Egerman, han är ju tvungen att visa att han är åtminstone inte en helt jävla advokatfjolla. Så han är tvungen att bita tillbaka. Så han frågar greve Malcolm där om det blir krig. Varför skulle det bli krig, svarar han. Och då svarar advokat Ingman, ja, varför skulle det bli det? Då blev inte greve Malcolm glad. Den passagen ska ni titta på. Han förstod det här mycket väl. Och ja, vad ska man säga? Redan då travesterade sig på att det här är teater. Det har alltid varit teater. Det har aldrig varit något annat. Det har bara varit det. Det är otroligt svårt att tänka sig någon konflikt som inte var grundat på ekonomi till exempel. Då. Och redan där har man det. Så. Det är som det är helt enkelt. Och nu ska vi sluta vara grottmänniskor. Lite hastigt och lustigt sådär. Och ja, det här med röstningar i USA då. Det finns stora frågor som måste besvaras på sina håll då. Och ja, vad ska man säga? Countyt lastade lastbilen förra veckan med valurnorna från 2020. Vem beordrade det? Var gick lasten? När lossades den? Och fördes den tillbaka till det här, ja, till säker plats då, alltså chain of custody och sådär. Eller var det inte så? Nej, men vänta här nu. Och också, vem kastade de strimlade poströsterna i countys container? Och när gjorde de det? Men det är inga sådana här jättelättaste frågor att svara på. Om du säger, det har inte hänt. Nej, det har inte hänt. Nej, men här har vi strimlarna. Och de kommer från det här valet. Det är bara att lägga ihop dem så ser man det. Ja. Mm. Och så länge det finns case då, så kan man väl säga så här att det finns nog en hel del ägg i högsta domstolen, ingen snack, och de måste exponeras, och det finns andra människor som inte är ägg där. Precis som demokraterna måste saneras och republikanerna måste saneras, så är det samma sak i högsta domstolen. Båda sidor där måste också saneras, fast de ska vara opolitiska, naturligtvis. Men ja, det är nu som det är, och nu ska man försöka ta det här genom rättssystemet enligt vad Sidney Powell säger i alla fall i hennes senaste utspel här. Och ja, det är väl så som vi ville ha det från början, och det är ju jättebra. Och vi har ju som sagt ingen sån här superbrådska, eftersom ingen förändring här kommer vara möjlig att genomföra med mindre att befolkningen fattar mer än vad den gör idag, uppenbarligen, annars har vi inte varit här. Och det i sin tur innebär att då behöver vi kanske lite tid till. Och ja, som sagt, det ser ju jättebra ut här. Fantastiskt, helt enkelt. Och med er som fantastisk publik och medhjälpare och vänner i det här, så är det ju naturligtvis glädjande att konstatera att Joe Biden hade 7141
tittare på sitt tal då om årsdagen av lockdowns alltså. Ja, vi måste ju vara helt fantastiska det vi gör. Det är otroligt kul att se alltså. Det är ju bara tvärnitar, den amerikanska... Ja, nu säger de ju inte presidenten längre, alltså de kallar han för administratören. Så ja, jag vet inte. Vi kan väl säga så här, vi säger herr underlivsporslin, kort sagt. Han verkar få ta skiten hur som helst vad det lider. Ja, och algoritmstyrningskontrollförändring kallade vi det för. Ett kort och bra ord för Sverige, och det kryper upp i historien i Restjugoslavien mer och mer om hur det har gått till med de olika utvecklingsförlopp som har varit där. Och det har funnits telefoner där, hör, häpnadsväckande nog, det hade ni aldrig tänkt, men nu vet ni det, det har funnits telefoner där, det har tjuvlyssnats, det har spionerats jättemycket och det har ljugits. Där bergskrävs tunnlar också. Ja, det är bäst att viska när det är så hemligt. På tal om hemliga planer då, så ja, försvaret köper ju tillbaka bergrummen i Gävle helt enkelt. Man kan tänka sig så här att den här serverhallskapaciteten som finns här för närvarande, den kanske möjligen inte kommer inte vara lika stor framgent. Beroende på att de här företagen äger ju sina serverhallar och sin utrustning där. Mm. Det kanske är så att det inte kommer vara så jättemodernt att gömma eller lagra data i skydd bakom FRA-lagen framgent. Det skulle kunna vara så. Att folk faktiskt, några faktiskt har kommit på det där. De har ju kollat på myser först naturligtvis. Och sen har de hört när jag säger det så här. Det är därför de, annars har de aldrig kommit på det. Ingen chans nämligen. För det är bara konspirationsteorier enligt Kent Werne och Martin Agård. Men med det, kära vänner alltså. Det står ju på. Det får man ändå säga. Det är inte sådär jättesmå saker. Det är fantastiskt. Det är fantastiskt. Ni ska ha det största av tack för det ni gör. Verkligen. Det är roligt. Och ni ser ju att ingresserna på... Det är ju bara staplar dem i ordning i stort sett alltså. Alla ser ju att det sitter ihop nu. Det är liksom inte svårare längre. Det är färdigt. Och när till och med Fabulous Polly, som bara man väljer ett sånt namn, så känns det som att ja, men ja, när till och med hon börjar erkänna att det kanske sitter ihop lite, då vet man times are changing, så är det bara, det är så. Stort tack för allt ni gör och är, tack för stödet till kanalen. Tack för gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Och tack för er fördjupning. Det är helt fantastiskt. Och med det tror jag att vi önskar en trevlig helg då, då. Och ja, som vanligt händer det något dramatiskt. Sådär. Men det verkar i alla fall som att det ska gå ordnat och lugnt till. Men ja, vi får väl se hur det blir med det helt enkelt. Blir det rörigt någonstans, så är det förmodligen inte USA, om vi säger som så. Det tror jag inte på. Utan, ja, vi får se. Men vem vet, även en Stockholmsbyråkrat kanske får ut huvudet ur stolgången på sig själv. Trevlig helg!